Yes, grattis till vinsten. Stort tack. Ja, och grattis till första matchen från start. Tack så mycket. Eller från start var det inte alls det. Nästan. Ja, hur känns det? Det känns bra. Det var ju pingislungor direkt. Ja. Jag har ju inte röra på mig innan jag skulle in, men det är skönt att, spela bara. Ja, ni bytte plats nu då, Lagerbielke? Ja. Så. Ja, ja. För det är din naturliga position. Ja, jag har spelat till höger i en treback innan. Eller okay. Femback. Okej. Okay. Ja. Beskriv matchen från din sida. Hur känns det för din del? Svårt att säga så här direkt efter. Det är så mycket känslor och adrenalin. Men vi gör det vi ska. Vi tar 3 poäng. Krig oss till vinst. Ja. Och du spelar också med Simon på kanten där också. Ja. Hur funkar det samarbetet? Ni får nya i VSK. Ja, nej men... Jo, det kändes bra. Vi lär ju känna varandra mer och mer hela tiden. Och, ja, det kommer bli bättre och bättre. Mm, vad tänkte man mer på? Och sen samarbetet i backlinjen då, med Engström och så. Nej, men, Engström på styr och ställer, eller? Ja, ja, nej men det känns bra. Vi har ändå fått spela ihop rätt mycket på träningar och sådär. Så det kändes ändå naturligt tycker jag. Varför såg det som så såg det väl inte så bra ut med Ribeiro nu va? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag hörde något om att han var lindad då? Ja, lindad vet jag. Precis, ja. Mer vet jag inte. Men du tror att du kommer kunna få spela mer under säsongen i alla fall? Ja, det hoppas jag. Ja. Men skillnaden här då? Spela i Superettan mot Division 1? Som det är ju mycket högre tempo. Det är ju mer taktiskt och alla är mer tekniskt skickliga och sådär. Så det är absolut ett steg upp. Det känner man. Ja, tack så mycket för det. Tack.